Är micken på? Så. Vuxna kanske lyssnar, men de hör inte vad vi säger. Detta var rubriken på ett reportage som skrevs om oss den 30 maj. Vi tillsammans med en mängd av ungdomar hade samlats för att diskutera ungdomars inkludering och inflytande. Vi alla var överens om att vi som unga och unga vuxna behöver få ett större och bättre inflytande i frågor som berör oss. Och inte minst i stora frågor som handlar om framtiden, för vi tycker att vi är unga nog att själva bestämma om vår framtid. Under Almedalen diskuteras många stora frågor. Många frågor som handlar om ungdomar och om inkludering. Men inte alltid som ungdomar själva får vara med i dessa diskussioner och frågor. Och därför är vi här idag. Mitt namn är Noah. Och mitt namn är Ida. Vi kommer leda er genom vårt seminarium idag. Hur kan ungas deltagande i nutiden lösa utmaningarna i framtiden? Jag och Noah, vi kommer från Skåne. Vi är ledare för unga mellan 15 och 25 år. Och jag verkar i Östra Göinge kommun och Noah i Hässleholms kommun. Vi har fått möjlighet att driva ett projekt som heter Young Innovation Hub. Och där utgår vi ifrån en öppen och kreativ mötesplats med fokus på entreprenörskap och coachning. Vi båda brinner väldigt mycket för ungas delaktighet och ungas engagemang. Och därför är vi superglada över att få vara här idag. Och vi är också här tillsammans med 6 unga från nordöstra Skåne. Och nu vill vi hälsa er varmt välkomna till vårt seminarium. Vi tycker det är jättekul att ni är här och att ni vill prioritera detta. Innan vi går vidare vill vi också passa på att detta event kommer att spelas in, fotograferas och sändas live. Agendan för seminariet kommer att se ut så här. Vi kommer att börja med att få lyssna på unga berättelser, 6 stycken som berättar om sina berättelser. Efter detta kommer vi inkludera er i publiken för att få höra era perspektiv utifrån era roller. Och slutligen kommer vi hålla ett panelsamtal tillsammans med Locker Room Talk, Make Equal och Reach for Change. Återigen, tack för att ni är här. Utan er skulle detta inte vara ett seminarium. Vi hoppas att ni inte bara lyssnar utan hör vad vi säger också. Precis. Vi vill ge er perspektiv på delaktighet. Och för oss så började Almedalen långt innan det här seminariet. Vi anordnade en workshop av unga för unga där vi fick möjlighet att påverka och förändra. Men framför allt så fick jag och Noah också möjligheten att lyfta andra ungas röster och göra dem hörda. Så under våren så har vi en mångfald av unga från Skåne diskuterat politik som verkligen berör oss. Och det har handlat om klimat, skola, integration, HBTQ, näringsliv och väldigt, väldigt mycket mer. Och de här reflektionerna tar vi nu med oss till årets politiska höjdpunkt där vår generation står i centrum. Så genom våra 6 unga så har vi då tagit med oss dessa reflektioner. Så vi välkomnar dem upp nu. Hallå, fixat. Hej, hej. Hör du mig? Den här sitter är ny. Så, hej. Mitt namn är Hamza som du står där bak. Och jag växte upp på Östräng där det fanns en kille som hette Mulle. Det är i Kristianstad nere i Skåne. Och jag flyttade dit när jag var 11 år gammal. Och att flytta från London som jag bodde i till Östräng, alltså, det är lite svårt. Det är ett nytt land, det är nytt språk, nytt kultur, det är väldigt mycket annorlunda saker. Och för att komma in i samhället så märkte jag att det var fritidsgården på Östräng som var stället man skulle hänga på. Det var där man kunde leka, det var där man kunde skratta. Men framförallt, det var där man kunde känna att man kunde känna sig trygg utanför ens hem. Det där Mulle kommer in i bilden som jag lärde känna. Mulle, han var en fritidsledare som alltid fanns där för oss. Kvitt om det var 3 på eftermiddagen eller 9 på kvällen. Och Mulle lärde oss så mycket saker. Allt från korttricks till respekt. Respekt som jag än idag har med mig i mitt liv. Mulle var helt enkelt en förebild. En fadersgestalt, en storebror. En person som fanns där när vi verkligen behövde det. Mulle fick tyvärr sluta. Och därefter kom en kille som heter Anton. Och Anton kom från Åhus. Åhus är lite fina, lite bättre. De kände inte till oss, vår historia. Han ville inte lära känna oss. Det som en gång var ett tryggt hem i fritidsgården blev istället ett ställe som man verkligen inte ville dra till.
Det är så viktigt med mentorer. Människor som är där för dig, människor som är förebilder, människor som vill lära känna dig. Det är svårt att få en trygghet i en person som inte vill lära känna dig helt enkelt. Det är även så att, nu ska vi se här, med kapabla fritidsledare, med kapabla äldre människor som är där för yngre människor, så kan man hitta ett väg i livet som man känner att det är detta jag vill göra. Jag personligen tackar Mulle för att han har räddat mitt liv, för att istället hade jag nog hamnat där. Syftet med den här historien är väldigt enkelt helt enkelt. Det går inte att skapa mötesplatser om inte människorna som ska komma till dessa mötesplatserna känner sig trygga, oavsett hur viktiga de här mötesplatserna är. Därför tackar jag Mulle idag. Med det sagt, tack så mycket. Hej allihopa, mitt namn är Vilma Folkesson och det jag vill börja med att säga är att jag känner mig starkt privilegierad för att kunna stå här idag och berätta och föra fram mina åsikter och tankar och känna mig delaktig i det samhället som jag lever i. Det jag tänker ta upp är om Sveriges sjukvård som jag tyvärr har fått ta del av i cirka 8 år nu och på grund av en cancer som inte riktigt ville ge sig. Allt började när jag var 12 år och jag fick en elakartad tumör som satte sig på mitt högra ben. Mitt liv förändrades helt och hållet och jag fick tillbringa mycket tid på just sjukhuset. 2 lårmuskler bortopererades och resan till återhämtning tog sin tid. 5 år senare så skulle jag bli friskförklarad, dock så blev det inte så utan jag fick återfall och denna gången satte sig cancern i lungan. Detta var i början på mitt studentår, jag var 17 år och ett nytt kapitel skulle skrivas och detta kapitlet skulle ju vara glädjefullt och mycket. Alltså spännande, det skulle ju vara en av de bästa tiderna i mitt liv. Dock så blev det en tuff operation. Jag fick gå på cellgifter och strålningsbehandlingar. Men jag tappade även håret då och då blev ju den stora frågan, kommer jag ha hår till balen sen? Ja, det låter väldigt deppigt och känslosamt och det var det ju med. Men tack vare den sjukvård jag fick så står jag här idag och det är jag så tacksam för. De tog mig på allvar. Jag fick vara delaktig i alla besluten, inte för att det var så mycket att välja på, men jag fick det. Jag kände mig framförallt trygg och sen vet man ju inte vad det beror på, varför jag fick just den hjälpen. Var det för att jag var ung när jag var ett barn eller hade jag bara tur? Det vet jag inte och jag kommer aldrig riktigt få veta det. Men det jag är säker på det var att resurserna fanns där för mig. Och det är något som, det är det som gör att jag står här idag. Men sen vet jag inte om det kommer ändras om jag blir 40-50, hur det kommer se ut då. Om jag kommer få den hjälpen. Men det är det som Sveriges välfärd och sjukvård, alltså att man måste finnas där för alla. Och inte bara i mitt fall, utan i vilken ålder du än är, i vem du än är och vad du än behöver hjälp med så måste du få det. Och i vilket läge, alltså inte bara i mitt fall, utan resurserna måste finnas där. Så om någon sitter här och ska bestämma budgeten så hoppas jag ni har mitt tal i tankarna. Tack! Från 2:an i lågstadiet till studenten var jag oönskad, bortglömd, nedtryckt och mobbad. Fick varje dag gå till skolan med en klump i magen, det gjorde ont och jag hade gråten i halsen. Fick varje dag känna mig som ett osynligt spöke bland ett hav av elever som inte ville veta av mig. Allt började när jag var 10 år gammal. Fick huvudrollen i en musikal som alla stadens skolor skulle se på.
Och detta var jag såklart väldigt, väldigt glad för. Så när skolorna skulle se på, och speciellt min klass, var väldigt förväntansfull. Dagen efter att min klass hade sett pjäsen så kom jag till skolan. Men istället för att mötas av glada blickar så blev jag istället intryckt i ett hörn. Blev kallad saker. Du tror inte att du är något. Du suger. Jag minns att jag sprang hem och grät tills all ork tog slut. Och därefter så önskar man att det kunde gått bättre, att det var någon som hjälpte mig, men det gjorde inte. Det gick bara nerför därifrån. Det fanns ingen som hörde mig, ingen som såg mig och ingen som hjälpte mig. Varken elev eller lärare. Så jag var den som älskade skolan, men det slutade med att jag var den som gömde mig under täcket varje morgon när jag vaknade. Men mitt i all denna misär och motgång så fanns det alltid något som höll mig ovanför ytan. För jag ville inte låta detta definiera mig och jag ville inte låta dem ha övertaget om mig. Så jag valde att resa mig upp, att ta tag i mitt liv, ta tag i mig själv och fokusera på det som gjorde mig glad och det som jag var ämnad att göra. Så jag har nu startat sedan länge ett blomstrande företag där jag har fått haft fantastiska möten, kontakter, kunder och möjligheter. Och tack vare just för att jag valde att resa mig upp och att fokusera på att lägga min energi på det som bygger upp. Tack vare att jag valde att bygga någonting vackert av det som höll mig fången. Så just nu så jobbar jag tillsammans med Lövengrip som deras digital art director tillsammans med Isabella Lövengrip, vilket är en stor dröm för mig och ska nu börja med detta. Så när jag blickar tillbaka på den tiden jag haft bakom mig, alla dessa tuffa år, så känner jag en enorm seger. För jag har inte låtit detta definiera mig. Från att känna sig bortglömd och oönskad till att bli starkare än någonsin. För mobbarna har ingen kraft i mig längre och jag är äntligen fri. Så när ni känner er svaga, välj att vara starka, för det är då allting förändras. Det är då er blomma kan växa sig starkare ur allt ogräs som finns och man blir vackrare och starkare än någonsin. Så våga mer och tro på dig själv och var stark. Tro på dig själv och se att allt kommer att förändras. Oavsett vad folk kommer att tänka om dig så är det alltid du som kan bevisa motsatsen. Så var huvudrollen i ditt eget liv. Tack så mycket. Att vara statslös och inte tillhöra till något land. Att inte vara med och att inte vara en del av samhället och att inte kunna vara med och påverka. Att inte kunna genomföra och nå dina drömmar. Att inte bli lyssnad av någon vuxen som kan bry sig om dig. Jag brukar dra hela tiden fotbollsexempel i min snack, så det kanske några tycker att det är jobbigt. De som tycker inte om fotboll, förlåt. Svenska landslaget har inte de stora stjärnor som leder dem att de vinner och går vidare. Men de har den som leder alltid att man vinner, det är samarbetet. Att varje någon har sitt eget ansvar att göra. Samarbetet leder dem att de vinner, de går vidare. Och de beror inte på någon stjärna som kan leda dem. Till exempel Argentina har Messi och de gick ut. Portugalien har Ronaldo och de gick ut. Men Sverige går vidare. Men laget som förlorar flera matcher i rad. Och det går aldrig att förbättra eller påverka något positivt. Så det är dags att förbättra. Dags för påverkning på något positivt sätt inne i laget. Om det går inte att förbättra så det är dags att flytta därifrån. Och det gjorde jag. Jag heter Man Mackie och jag flyttade från Syrien. Jag står här framför er idag. 17 år gammal. Jag har aldrig haft detta samarbetet mellan vuxna och ungdomar. Och för 3 år sedan tänker jag att det var en dröm att få denna möjlighet. Och nu är det verklighet. När chansen ges till ungdomar som oftast gör i Sverige. Så det är jätteviktigt att utnyttja chansen. Och det är jätteviktigt att vuxna lyssnar och hör på oss.
Genom samarbetet kan vi leda, vi som ungdomar som har massa tankar och idéer kan leda till en fantastisk samhälle. Och kan, med samarbetet med vuxna kan vi leda till att saker kan saker och världen kan förbättras. Tack så mycket. Jag kom till Sverige en mörkt och kall decembernatt för 6 år sedan. Jag hade drömmar och ambitioner för en bättre framtid, för ett tryggt land. Motgångarna var dock inte väl uppfostrade och hade lust att hålla dörren öppen för mig. Detta var absolut inget bekymmer för mig och tusentals andra nyanlända ungdomar. Vi visste att det skulle bli svårt. Vi visste att det skulle göra ont. Vi visste att det skulle vara ensamt. Svenska skolan hade mycket resurser. De hade datorer och paddor och teknik till allt. Men de hade inte resurser för den jäkande tystnaden när man uttalade ett ord fel. När man var rädd och när man sa båda tre istället för båda två. Det fanns ingen hjälp att få. Jag hade hamnat i en klass där det hade kommit elever från 2 privata religiösa skolor. Tänk er utmaningen. Det var en bra erfarenhet, men det var tufft. Det var mycket segregation. Så en dag bestämde mig att göra en test i klassrummet. Jag hängde alltid med 2 av mina tjejkompisar. Och då tänkte jag att idag ska jag räkna hur många andra elever i klassrummet kommer vi hälsa på eller ens prata med. På bussen på väg till hem tänkte jag på resultatet och det var 0. Andra dagen var resultatet 0 och 3 dagen var resultatet 0. Detta varade i 2 år under min gymnasietid. Det ledde till många tårar och ångestattacker. Men förändringen kom när jag gick med i IT-Guide. IT-Guide är en organisation där nyanlända ungdomar lär ut internet till äldre. Och IT-Guide finns i många kommuner, från Skåne ända till Värmland. Hos IT-Guide hittade jag en mening, en gemenskap och ett mottagande för min ambition. Så jag vill avsluta det här talet med mitt studenttal. Jag höll studenttalet för att göra nyanlända ungdomarnas röster hörda. För att sluta ignorera och osynliggöra oss i klassrummet. Så därför säger jag, mina vänner, framtiden är våran och den är ljus. Fortsätt att kämpa. Även om dimman av livets turbulens täcker sikten ibland och gör allt svårare. Fortsätt att kämpa, för ambitioner och viljan visar vägen. Och i slutet av vägen finns trygghet och framgångar. Jag är lyckligt lottad. Framförallt för att jag får stå här idag på Almedalen och göra min röst hörd. Men jag har också haft det väldigt lätt i mitt liv, med skolan, med kompisar och familjen. Jag är ensam barn och har därför fått väldigt mycket uppmärksamhet hemma. Jag har haft väldigt bra kompisar också, vilket har gjort att jag alltid har känt mig väldigt lyssnad på. Men just därför så har inte jag känt att jag riktigt har haft anledning och inte heller behövt fundera över så här svåra samhällsfrågor. Jag har inte tagit mig tiden till det. Och det har känts väldigt svårt att kunna göra skillnad som enskild person. Jag har liksom inte vetat hur man ska gå tillväga. Samtidigt som jag är rätt så tillbakadragen som person och har därför kan inte riktigt vågat att ta plats och göra min röst hörd. Men min kompis tog med mig på den här workshopen som Young Innovation Hub höll i för någon månad sedan. Och där känner jag mig verkligen lyssnad på. De pushade oss att tänka ett steg längre och vi fick de åsikterna vi tog upp och pratade om där togs verkligen tillvara på.
Och sen att det utvecklades till något mycket större som det här gjorde att det kändes som att man faktiskt kunde göra skillnad och att mina åsikter också räknades. Det öppnade upp mina ögon för sådana här samhällsfrågor och skapade en vilja för mig att vilja engagera mig. Och det är precis sådana här organisationer och människor som behövs och är så viktiga i vårt samhälle för att skapa vilja och för ungdomar att våga engagera sig. Så jag tycker att vuxna och andra som har möjligheten borde ta chansen att engagera unga, för det är ändå vi som är framtiden. Fantastiskt, tack för att ni delar med er. Otroliga berättelser. Jag tycker vi gör alla den största applåden vi kan. Wow! Tack så mycket. Gud, vad modigt det var. Jag tror en del av er publiken känner igen sig. Jag är i alla fall väldigt mycket. Men jag tänker så här, Noah, vad känner du nu när du har hört de här 6 berättelserna? Jag tycker det var väldigt intressant. Man fick höra både en bredd av berättelser och utmaningar, men också att det finns så många lösningar, så många olika funktioner i samhället som verkligen spelar roll. Det tycker jag var fint. Ja, verkligen, verkligen. De här 6 berättelserna handlar ju väldigt mycket om utmaningar, lösningar, behov och möjligheter. Och vi då som unga ledare vill ju såklart också dela vårt perspektiv på ungas delaktighet. Och vi satt hemma och pratade, okej, men vad är det vi ska lyfta nu? Och vi kom fram till att det är främst 3 områden som vi vill lyfta. Det första är att involvera. Det är jätteviktigt att vi unga är involverade i frågor som rör oss och som rör vår framtid. Vi behöver vara delaktiga och framförallt måste det finnas plattformar. Plattformar där vi kan vara delaktiga och där det är enkelt för oss också att ta del av hela. Det är faktiskt så att vi någonstans har auktoritet i de frågor som rör oss, som rör unga. Och varje dag så fattas beslut, viktiga beslut, som påverkar vår framtid utan att vi är med överhuvudtaget. Och vi jobbar ju, som jag sa innan, med det här projektet Young Innovation Hub. Och där är vi vår målgrupp. Alltså vi delar samma utmaningar, erfarenheter och framtid som de vi riktar oss till. Och det gör att vi kan involvera unga och att vi också har ett nätverk som vi kan använda oss av. Mycket det vi kom fram till är att när man pratar att involvera så handlar det om att där målgrupper diskuteras så måste de också vara representerade. På ett andra område, rekrytera. Unga måste rekryteras, anställas och engageras i verksamheter på lång sikt. När man rekryterar unga i verksamheter och ger ansvar, verktyg och tillit så utvecklas vi. Genom att rekrytera unga så kan man fånga upp och ta tillvara på den potential som faktiskt finns hos oss. Och samtidigt som man tar del av ett helt nytt perspektiv i form av erfarenhet och kunskap. Exakt. Och slutligen då så måste man investera i unga. Det handlar om att våga investera och våga lägga resurser på unga. Det måste finnas stödsystem, det måste finnas forum som kan möjliggöra för oss. För vi klarar inte allt själva, vi behöver hjälp från omgivningen. Vi behöver tillgång till rätt verktyg, förtroende och en chans. En chans till det här första steget och en chans om någon som tror på oss. De mötesplatser vi driver, där jobbar vi mycket med att utveckla entreprenöriella förmågor och få coachning för att verkligen nå sin fulla potential. Och jag och Noah, vi är faktiskt ett exempel på unga som vi har involverat, vi har rekryterat, vi anställda och vi har investerat i. Och det är en möjlighet som alla unga måste få på ett eller annat sätt. Så de här tråden, det är liksom grunden, kom vi fram till. Det här är det vi vill lyfta för att ungas delaktighet faktiskt ska kunna lösa de utmaningar som kommer i framtiden. Och nu vill vi gå vidare. Vi vill såklart höra er perspektiv och era berättelser. Och därför har vi förberett frågeställningar som vi tänker att ni i publiken kan diskutera. Gärna med den grannen ni sitter bredvid, 2-2 eller 3-3. Exakt. Första frågeställningen. Vilka berättelser berörde dig mest och varför? Diskutera! Det var bra.
står kvar nu, va? Mm. Vi står kvar nu. Mm. Mm. Jag hoppas på. Mm. Så, det verkar verkligen som att ni har massa livliga diskussioner. Kul att höra. Det är faktiskt så att vi har en till frågeställning, så den tar vi nu. Hur ser vi till att unga blir mer inkluderade och därmed en resurs i samhällsutvecklingen? Så samtal om det. Tekniker. Så nu. Så, nu har ni fått svara på två olika frågeställningar. Jättekul tycker vi. Och vi vill såklart gärna höra vad ni har att säga. Och tänker därför att vi går ut i publiken med mikrofon och ser om det är någon som gärna vill dela med sig om vad de har pratat om. Har vi någon som vill prata? Jag chansar här då. Vad har ni pratat om? Vi pratade, den här sista frågan så diskuterade vi lite grann att vi som vuxna måste våga släppa lite på kontrollen och våga lita på ungdomar att ta ett ansvar, få chansen att ta ett ansvar och därmed
växa. Det kanske inte blir 100 första gången, men det gör ju också att, att vi kan få unga människor till att faktiskt lära sig och därmed bli vassa medborgare på olika sätt. Toppen, tack jättemycket. Har vi någon mer som vill dela med sig? Här har vi någon. Vad pratade ni om? Yes, men vi tyckte liksom era svar på frågeställningen var väldigt bra. Så att vi liksom landade väl i den analysen först och främst. Men det handlar ju väldigt mycket också om resurser. Alltså många ungdomsorganisationer går ju på knäna. Alltså, och då pratar vi inte bara ekonomiska resurser. Utan framförallt liksom de kunskapsmässiga resurserna. Om man stöttar upp ungdomsorganisationer till att faktiskt liksom skapa en bra, hållbar och långsiktig ekonomi så att de ska kunna fortsätta bedriva sin verksamhet. Då har man ju möjligheten att verkligen kunna bredda sin verksamhet, att kunna nå fler unga. Så det handlar liksom inte bara om att inkludera och ta in liksom det unga perspektivet utan också verkligen dela med sig av den kunskapen man har på liksom ett likvärdigt sätt. Så resurserna är ju verkligen det viktigaste vi ungdomar har helt enkelt för att komma in. Mm. Tack så jättemycket. Kul. Nu har ni fått höra vår perspektiv, ungdomars perspektiv och er i publikens. Precis. Och jättekul att ha. Vilken klok publik. Ja, tycker vi ger en applåd. Som sagt så har vi idag liksom redan fått ganska många olika perspektiv. Men vi har även med oss en panel. Och de välkomnar vi nu upp på scen. Vi har Josef Lebad från Make Equal, Shanga Sis, Locker Room Talk och Sofia Beitzholz från Retro Change. Välkomna upp på scen! Så, vi saknar honom va? Men vi börjar med så länge så får Shanga komma sen. Jag tänker så här att ni snabbt får börja presentera er och vad er organisation gör innan vi går igång. Bara lite snabbt bara det. Ja, eller jag har jag heter Josef Lebad och är projektmedarbetare på Make Equal. Det är en jämlikhetsstiftelse som jobbar med att höja fokuset kring diskrimineringsgrunderna, öka förståelsen kring hur det fungerar och vi jobbar väldigt lösningsfokuserat med att ta oss an problem i samhället. Mm. Hej så alla. Jag heter Sofia Breitholt och jag är vd för en organisation som heter Reach for Change. Och på Reach for Change så identifierar vi och hittar den här personen och det här engagemanget hos sociala entreprenörer som jobbar med barn och unga och hjälper dem in i ett inkubatorsprogram och stöttar dem under deras resa för att skala. Och vi har jättemånga härliga engagerade entreprenörer som går i vårt program idag. Här kommer en av dem. Ja, ja här har vi Shanga med. Du får mig gärna presentera kort och berätta vad ni på Locker Room Talk gör. Absolut. Tack snälla och jättekul att vara här. Jag heter Shanga Aziz och är grundare och ordförande för Locker Room Talk. Vi är en del av Reach for Change också. Vi är jättetacksamma för det stöd vi får. Och det vi gör är att vi snackar jämställdhet med unga killar i deras omklädningsrum. Så vi träffar killar som är mellan 10-14 år och så ses vi under 20 minuters pass. En gång i veckan under 8 veckor med varje lag vi träffar. Wow, vilken panel vi har. Vi har ju förberett en del frågor till er och jag tänker att vi drar igång direkt här med dig, Josef. Det är väldigt mycket nu som händer under Almedalsveckan. Det är fullt upp varje dag. Och jag tänker, hur tar ni plats nu under veckan? Jo, vi har ju en del panelsamtal som vi är med i. Vi gör massa olika event, både liksom kopplat till Almedalen programpunkter, men också så opinionsbildar vi. Vi har ju sett att det är nazister på Almedalen, både idag men under hela veckan. Och vi jobbar väldigt mycket med att organisera oss emot dem och att försöka få igenom en lag mot organiserad rasism helt enkelt. Wow, okej. Okay. Ja, super. Kul. Och vi kör en direkt fråga till Shanga också. Ni som själva är unga och arbetar mycket med unga. Hur känner ni er lyssnade på?
Alltså jag tycker verkligen vi känner oss lyssnade på, framförallt i det läge vi är i nu. Vi hade ju bara för några dagar sedan en manifestation i Stockholm på, som skulle vara på Sergels torg, men på Kungsträdgården. Vi fick byta tack vare att landslagsspelarna själva som är i Ryssland hjälpte till. Och där någonstans så känner jag att ja, men de lyssnar nog på oss. Både de vuxna men också landslagsspelarna som är förebilderna för de killar som vi träffar. Eftersom att vi jobbar väldigt mycket i idrottssammanhang. Så där känner jag verkligen att vi fick ett tillfälle att höja våra röster och visa varför vi tror på alla människors lika värde och stå upp för jämställdhet och synen på hur vi ser på män. Och under den här veckan också. Vi är på seminarium och berättar om vårt arbete och precis som ni är med Kikol så försöker vi också visa att vi tar ställning emot det som inte är de värderingar som vi står upp för. Men vi gör det på ett fredligt sätt också. Att vi tror att man behöver bjuda in till samtal. Om jag vill att du ska lyssna på mig så måste jag ju lyssna på dig. Mm. Tack. Ja, kul att höra. Read for Change. Mm. Kan inte du berätta lite om hur ni jobbar och hur era Change Leaders jobbar för att förbättra livet för barn och unga? Har ni något exempel? Ja, nej, men jag tyckte vad ni började med här var jättebra. Det här med, jag tror att vi har väldigt mycket engagerade krafter och det finns en skillnad mellan verkligen att lyssna och sen den här aktiva handlingen höra och omvandla det i beslutsprocesser och i system och strukturer. Och vad vi vill är att ta innovationskraften och nytänkande och framförallt förståelse från målgruppen som våra entreprenörer representerar. Mm. Där de har en unik lösning på samhällsutmaningar idag. Och lyfta dem och kunna på något sätt skala dem så att de får möjlighet att nå ännu mer. Men i slutändan också påverka de här systemen och strukturen vi har som behöver lite push idag. Wow, okej. Jag har en till fråga till er också. Ni som träffar så många ungdomar och ja, troligtvis en mångfald. Vilka attityder märker ni finns hos unga? Och hur har det förändrats och vad tycker ni behövs göras? Liksom? Ja, vi jobbar väldigt mycket att förstå problembild och men också gå från ord till handling och inte bara prata om problemen men prata om lösningarna. Och som jag sa så tycker jag är helt fantastiskt. Jag delar din bild också, det här liksom engagemanget som finns. Och jag tror att det handlar om att liksom rikta det engagemanget på rätt sätt. Och där är ju ungas röster helt kritiska. För att man kan ju inte lösa ett problem utan att gå till problemägaren och fråga få en förståelse för problemet. Och där använder vi ju unga och barn och unga i vårt fall för att vara med i hela designprocessen på våra program. Våra entreprenörer gör det väldigt mycket. Vi har i flera olika länder har vi också barn och unga som är med i juryn. Det kan ibland bli väldigt olika utslag där, så det är jätteintressant att se. Så att det handlar om att inkludera i hela processen och inte bara liksom göra stickprov och nu får du vara med och berätta din historia, utan verkligen vara med under hela resans gång och designa den här lösningen på rätt sätt från starten. Ja, exakt. Vi pratade lite innan om det här med att få liksom en första chans. Och det är väldigt viktigt. Jag tänker, Josef, har du något liksom tillfälle när du kommer ihåg att men här fick jag verkligen min första chans eller när det var väldigt viktigt för dig? Oj, jag tror inte jag kan komma ihåg ett enda liksom så här första ögonblick då det hände. Nej. Jag började ju engagera mig i civilsamhället när jag var 14 tror jag, och då var det väldigt mycket att jag själv jobbade för att få in bidrag och få in liksom samarbete med företag och organisationer och så vidare. Men ett exempel på när jag har fått en chans är det här jobbet jag fick, eller dels det här jobbet jag har nu, men också innan när jag sökte min praktik. Och då var det så att det var en anonym rekryteringsprocess. Det vill säga att jag behövde inte skicka in CV, jag behövde inte skriva någonting om vad mina erfarenheter var, vem jag är. De visste inte ens om vad mitt namn var. Utan de gick helt på kompetens. Det var frågor och övningar och så skulle jag skriva praktiskt. Vad ska jag göra ifall det jag ska göra någonting kring den här situationen och så vidare. Och det gjorde att jag fick det jobbet jag har nu. Istället för att gå på vad man heter, vad man har för kontakter och vad man har för tidigare jobb. Oh, wow. Ja. Och jag tänker Changa, men ni började som IE-företag väl? Och där måste ni med, kommer du ihåg något tillfälle när det var liksom, det här var verkligen min första chans?
Alltså jag tror jag har haft väldigt många olika sådana stunder, men UF är nog det mest konkreta som jag kan tänka på. För där satt jag och min bästa kompis och hade ett helt år där vi fick göra precis vad vi ville. Mm. Och vissa sålde mobilskal och vissa gjorde stolar och vissa gjorde doftljus, men vi valde att göra någonting som vi tyckte var viktigt. Mm. Och den känslan av att okay, vi har ett helt år på oss och jag får göra precis vad jag vill och jag får göra hur många misstag som helst. Mm. Och det är okej. Okay. Och det kändes verkligen som en trygghet för oss själva där vi bestämde ganska fort att det är manlighet och unga killars attityder vi vill jobba med. Och vi jobbar med att fokusera på att bjuda in folk till samtal. Och plötsligt har vi Zlatan som ambassadör. Det känns ganska stort. Mm. Ja, verkligen. Mm. Ja. Tack så jättemycket för att ni ville svara på våra frågor. Ja. Ge dem en stor applåd innan de lämnas igen, tycker jag. Tack. Nu har vårt seminarium snart gått mot sitt slut. Vi har haft heta diskussioner i publiken, en vass panel och inte minst så har vi fått lyssna på 6 ungas berättelser som har berört. Allt detta hade inte varit möjligt om det inte vore för våra arrangörer och sponsorer. Jag tycker därför att vi välkomnar honom upp på scenen. Vi har Niklas Larsson, vd på Länsförsäkringar, Karina Hansson, förvaltningschef i Hässleholms kommun, Patrik Åberg, kommunalråd i Östra Göinge och Malin Wilt Persson från Skåne Nordöst. Välkomna. Vi har lite frågor till er. Och vi tänker att vi börjar med en gång. Frågan är till Niklas. Varför har ni valt att engagera er i detta? För oss i Länsförsäkringen, Göinge Kristianstad, så är detta en del av vårt hållbarhetsarbete där vi jobbar just med sociala frågor också. Och vi har ju jobbat med de här organisationerna nu tillsammans med er. Även förra året var vi här. Och vi har haft mycket fokus på unga. Vi tycker att det är väldigt viktigt att involvera unga, inkludera dem i det politiska samtalet, samhällsdiskussionen. För att lyssna på dem och inte bara prata om ungdomar utan faktiskt prata med ungdomar. Mm. Så det är därför vi är här. Tack. Wow, tack. Patrik, vad har ni gjort i Östra Göinge för att utveckla det här arbetet? Ja, vi har ju tidigare jobbat med då Young Innovation Hub som finns i Östra Göinge och Hässleholm. Det gjorde vi, möjliggjorde vi till att vi ska satsa på ungdomar. Därför måste vi skapa mötesplats för att jobba med det här entreprenöriella och försöka lyfta ungdomars idéer. Sen har vi tagit ett steg till nu. Vi har några här från Fryshuset. Det kommer att etableras. Fryshuset är etablerat, är på gång nu i Östra Göinge. Riktigt häftigt. Det gör vi för våra ungdomar. Där är det ju så som ni kör. Ungdomar gör, vi vuxna möjliggör. Och det är det som är hela den här grejen. Och därför är det också så att vi i Skåne Nordost som arrangerar det här seminariet är att vi gör det här tillsammans och att ni ungdomar är på plats. Mm. Det var vi också förra året när vi hade en liten annan touch på det, men det var också ungdomsinriktat. Så därför är det här jätteviktigt för oss. Mm. Kul. Kul. Vidan går direkt till Karina. På vilket sätt har ni engagerat er i dessa frågor i Hässleholm? Vi driver flera projekt och aktiviteter i Hässleholm för just ungdomar. Inte bara i Hässleholm utan i Skåne och Rosamarbetet också. Vi har dessutom precis avslutat en utredning om att starta ett ungdomens hus i Hässleholm. Och då har vi intervjuat 500 ungdomar ungefär. Och de har också önskat att det skulle bildas ett ungdomsråd eller ett ungdomsparlament i Hässleholm. Så det är vi väldigt glada över och det blir spännande att se vad detta blir. Och jag känner att det här borde gått för framtid och delaktighet hos ungdomar. Mm, precis. Sen är det ju med så här, vi berättade ju tidigare att vi har jobbat med det här seminariet långt innan Almedalen. Och ibland kan det ju vara så när man jobbar med unga, man börjar på och så avslutar man. Men jag tänker Malin nu från Skåne Nordöst, hur tänker du att vi ska fortsätta det här arbetet när vi kommer hem? Mm. Det är så här att det här är ju en del av ett LIDE-projekt, LIDE S i Skåne. Så att vi har ett uppdrag att med hjälp av er och med hjälp av ungdomarna som har varit med titta på vad gör vi med det här när vi kommer tillbaka. Och vi har också gjort redan förra året så att vi tycker att det är väldigt viktigt att inte Almedalen stannar i Almedalen. Mm. Och därför tar vi hem också det här seminariet och gör det hemma vid något tillfälle. Troligtvis på den näringslivsdagen vi har där företagarna är med. Just det. Så det är det ena vi kommer göra.
Sen fick jag också ett uppdrag av vår styrelse som Patrik sitter med i, att under hösten här titta på hur skulle vi tillsammans kunna jobba med ungas delaktighet i de frågorna vi jobbar med inom Skåne och Rost. Så att det jobbet ligger och det ska vi genomföra under hösten, och så får vi se sen vad det mynnar ut i. Men det finns en plan på en fortsättning och det ska bli jättespännande. Och jag tycker att jag känner att både med bakgrund av vad vi vet har hänt här och med vad ungdomarna har sagt, så känns det väl att i de tiderna vi lever just nu så är det här liksom bara ännu viktigare. Mm. Att vi tar del av den klokskapen som finns här för att skapa ett samhälle som vi faktiskt vill leva i. Mm. Fantastiskt. Verkligen spännande tycker vi med. Tack så jättemycket för detta. Vi ger dem en applåd tycker jag. Super. Seminariet går snart mot sitt slut, men innan det så tycker jag att vi välkomnar upp våra 6 ungdomar med deras berättelser och våra 3 personer från panelsamtalet. Ge dem en applåd. Ska vi ut här kanske? Snyggt. Det blir fullt här. Ja. Så, då ska vi se. Toppen. Har vi Josef med någonstans, men han tycker kanske upp. Majoriteten. Gött. Härligt. Nu tänkte vi så här att nu är hela gänget samlat här och ni i publiken har ett ypperligt tillfälle att ställa era frågor till någon av oss på scenen. Mm. Så har ni några frågor, någon fundering, så skickar vi runt mikrofonen. En där. Ja. Varsågod. Förlåt. Hej, tack till er alla ungdomar som vågar berätta och bli förebilder för andra. Ni är jättegrymma. Jag heter Shayma Jalla och kommer från IT-guide, vilket innebär att nyanlända ungdomar hjälper seniorer med IT och datateknik. Av det här seminariet tar jag med mig patienttal som finns hos unga människor och vikten av att vuxenvärlden och samhällen vågar investera i unga. Min fråga är till makthavaren här inne. Vad kommer ni göra konkret efter det här seminariet för att vara på ungarnas patienttal? Tack för mig. Mm. Wow. Toppen. Har vi något svar på den frågan? Patrik. Det är jag som är makten. Nej, men jag tror att just det med att vi som sitter på beslutsmandatet, vi måste vara där ungdomarna är och lyssna på dem. När vi brukar ha såna här medborgardialoger öppet och vitsar, så brukar det ofta vara liksom, det är kanske inte där ungdomarna är. Mm. Och därför brukar vi i Östra Göinge i alla fall, vi brukar möta våra elevråd på våra skolor, och nu har vi träffat många gånger med er inom Young Innovation Hub. Vi kommer att vara delaktiga med Fryshuset, de ungdomarna. Vi måste finnas där ungdomarna är. Och det tror jag att det är den första saken som vi måste börja jobba med på allvar. Annars så bara säger vi saker. Alltså, det spelar ingen roll vad jag säger, det är vad jag gör när jag kommer hem. Så därför måste vi mötas. Och det är det som hela det här Young Innovation Hub, alla de här samtalen, berättelserna, det handlar om möten mellan ungdomar och vuxna. Och precis som Fryshuset, ni gör och jag möjliggör. Mm. Tack. Tack. Finns det några mer frågor här? Nej? Då säger vi tusen tack för de frågorna vi har fått. Det har varit så himla kul att få leda er genom det här seminariet. Vi vill också tacka alla som på olika sätt bidragit under denna timmen. Och när ni går härifrån så kommer vi faktiskt skicka med er en checklista på hur man involverar unga. Och den hittar ni där borta hos René. Och även glasögon som gör att man ser ungas glöd. Ja, så de får ni använda. Så sätt på er dem. Och tack för att ni inte bara lyssnar utan också hör oss. Fantastiskt. Tack så mycket. Tack. Så.